Men nu kör vi! helt Jag enkelt. Kör på! Det är katten ja, på att vi skulle göra också nu. Ja, ja det var som katten ja. Det är där. Det är det vet du. Mm. Det är ju så alltså. Mm. Och det händer grejer kan man säga. Mm. Ja, det gör det faktiskt. Något så ända in i helvete. Mm. Ja, fantastiskt. Mm. De alltid och vi skriver den 24 januari. 2024 har det piglördag och det är dags för ett... <här> onsdags... <här> <här> Så där, liksom. Det är onsdag hela veckan. Ja, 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 ja. Ja, vad tycker du är det mest anmärkningsvärda med den här dagen? Jag vet inte. Jag tycker det mest anmärkningsvärda med den här dagen det är att Marabou inte längre är kunglig hovlevare. Ja, vi kommer tillbaka till det där lite grann alltså. Ja det ja, ja, men det är väl det största och, ja. idag. Det är det. Nej men, men det, det är lite komiskt faktiskt det här med mm. Sigvard Bernadotte och, och, som har gjort den här Marabostorken där. och... och ja... Speciellt alltså, han var ju arvsförst också den här Sigvard Bernadotte. De där historierna går ju bak till slutet på 1700-talet. där Arvsfurstens palats och allt det här. Och numera utrikesdepartement och, Kalle och chokladfabriken och mm. arvsförsten där han var dessutom hertig av Uppland. Och, och ja, det hör man nästan på namnet. Det har något att göra med Upplands Väsby. Det, det kan man nästan säga sådär. Alltså. Mm. Det skulle man kunna brista sig att jag misstänker. Ja. Ja. Så. Konstigt alltså. Mm. Ja, det är mycket speciellt får man nog fan säga nu alltså. Men, men annars gillar jag väl den som du har. Nej, det var inte den. Det första januari Annars gör jag Carly Lake där tyckte jag mm. Vi kommer dit och... Det gör vi helt säkert faktiskt. Och jag tror vi ska börja lite med den här bilden som Marx har gjort i Det är Roald Dahl där också med. Han är en intressant figur alltså. Det får man nog fan tillstå alltså. Absolut. Ja. Faktiskt. Och han, ja, och den här William Stevenson som vi hade med på den här föreläsningen i Trosa. Mm. Och det här spelet inom den djupa staten liksom för att se till att gynna de brittiska intressena kontra de amerikanska delarna i den djupa staten. Mm. Men där var det så att uh, musklerna hade redan kommit på plats om man så säger. I form av... Uppenbarligen, för det blev ju som det blev. Ja. Det blev ju som det blev, ja precis. Mm. Ja. Och, och ja, det här är ju lite speciellt alltså. Det är det och det har djupa rötter. Mm, det kan man säga. Det kan man säga. Ja, det här vi börjar med, jag tog upp först där då, ska vi väl kanske vänta med och istället tacka för att alla inblandade här i folkbildningsprojektet nu faktiskt gör vad de är eller är vad de gör som jag brukar säga då. Mm. Och det, vi har ju sagt att det här ska slå in i Sverige utifrån via det amerikanska valet och det verkar precis som att det blir, hör och häpnad så också. Ovanpå allt annat tokigt. Då får man inte tala om den här soppan med NATO. Mm. Mm. Där man kanske ska tänka på att... Eh, ja ungarna har ju sagt att de inte ska bli... Sist ja. Eh, och godkänna ja. Mm. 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 De ska inte vara sist att skriva på. Mm. Och skriver man inte på alls Och då skriver man inte på sist. Ja. No. Mm. Mm. Oh. Men som sagt ett varmt tack ifrån hjärtat. Absolutely. För Att ni gör det ni är och är det ni gör utgör den förändring vi vill se i vår omvärld. Samtidigt så ska vi väl kanske lägga in en liten brasklapp nu. Frågan är ju hur högt vi ska sjunga internationellt. Jag har ju provat lite sådär <hör> hur, mm. hur långt före man får springa i, så här, i den här utvecklingen. Och det har ju inte alltid varit sådär. <hör> det har varit lite väl långt fram ibland. Ja, ja tydligen. Mm. <hör> <Uppenbart, ja. hör> det där var helt enkelt inte nödvändigt tyckte någon då. Nej, man kan väl säga också, jag menar när Douglas McGregor står och gör parodier på svenskar, svenska, mm. svenska befolkningen. Mm. Utan att vara direkt otrevlig sa han. det är inte så att alltså. mm. det är en artig man. Va. Mm. Men ja, då kan man inte springa för jävla långt. Hör. Det här är alltså ingen kalanka kille som gör det, alltså, utan det är alltså Nej. en säkerhetsrådgivare till det dyraste som har funnits på planeten. Han är ingen stand-up-komedian. Nej. Man kan nästan säga att det är en grav allvarlig anmaning nu alltså. Mm. Tro för fan inte att det här är oplanerat. För det är det inte alltså. Och som sagt, ni är på bollen, men frågan är hur brett vi ska gå. i det, det här. Det, det är ju inte för alla. Det är det inte. Och, Så brett vi kan, men det är ju som du säger. Det, sagt, det nej, måste, det vi, själv, det måste dem, ja. vi själva bedöma. för det Ja, det måste hålla ihop liksom. Mm. Ja, det får inte bli för stort avstånd. När någon nej, fram nej. och någon bakom för då, nej, nej. Då tappar de kontakten. Så är det också. Men först som sist alltså, det största och tack för går mm. på Swish Patreon. Ja, tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och, och som ni märker nu så börjar det här bli snävare och snävare och det har vi ju på något vis framhållit i <laughs> Ett <sekundet>. Några år. <laughs> ja. Mm. <laughs> ja. Så. Och, och det visar sig då den här J6-kommittén då är ju rena gangsterfasonerna alltså, och har, har raderat meddelanden och haft så det här sker ju samtidigt som då det här primärvals verksamheten går igång. Mm. Och, och där... samtidigt som Corrily kommer ut med den här tejpen. Om... Ja. Och, och, och Helt plötsligt har alla glömt bort det här med Nikki Haley föräldrar som inte var amerikaner när hon föddes. <laughs> ja Och så har de glömt bort att hon gav bort en massa land också till ett företag kinesiska, kopplat till kinesiska ändå. kommunistiska partiet. Det glömde de också bort. Mm. Mm. Och de finns väl kanske på någon lista de där, jag vet inte. Det gör de nog. Ja. Det finns nog både selektivt minne och selektiva listor. Ja, oh, och det kan ju mm. vara så. Alltså. Mm. Och, och det verkar som det här valet blir på något vis underligt. Alltså. Men nu vann om ju då det man, ja, Om det valet. ens blir något val. Men det har vi det, vi, det ko vi kommer till det i resonemangen här. Vad är det som måste ske då? Mm. Mm. Det är ju så. Det är ju så. Ja. Eh, ja, som sagt, det ser inte så bra ut för den djupa staten helt enkelt. Och på eh, temat då galjonsfigurer och, och, och de här eh, honoratiores, då, kungligheterna då. Som verkar ha allt annat än kungliga i sitt beteende. Allt som oftast ja, ska du döma av historien så får man säga att de uppvisar ganska likartat beteende. <laughs> ja, <kunglighet, laughs> de linjen. Det är väl kanske det som är kungligheten helt enkelt. Ja, det är väl det som är. Ja. Ja. Men det sålt som något annat. Ärkegrisar brukar man inte säga, men jag vet inte vad. ja, Nå, ja det har säkert funnits ja. en och, och annan godhjärtighet. Men makt korrumperar. Och nu visar det sig att Kungens lösning för prins Andrew, alltså det är Charlie III då. då. Mm. Ja, det är ju lite grann på temat Coburg gåta och dra nytta, det här med att dra nyttan som vi diskuterade förra gången, där, dra nytta av tidigare generationers illgärningar mot mänskligheten. Mm. Alltså. Det, mm. det, det, det ska inte fungera i sammanhang heller. Nej, det sker Nej. i ögonen. Det är ju det alltså. Mm. Ja. Och Ja, vad, vad ska man säga? Det, 2024 har varit katastrofår för prinsen då, enligt BBC då. Och, och BBC är alltså tillhör Red Bee Media då med Steve Nylund som verkställande direktör. Mm. Och det handlar ännu en gång om prins Andrews förhållande med sexförbrytaren Jeffrey Epstein, med senat till Handelshögskolan i Stockholm lägger vi till och tar vi en sväng med Karin och Barbro Enbom och pappa riksrevisorn som aldrig hittar något fel någonstans alltså. Jag tycker det är skönt också när de hela tiden beskriver dem som sexförbrytare och sex... pedofiler. Ja, I början av januari släppte en domstol i USA tidigare hemligstämplade dokument från en av rättegångarna som är kopplade till herr Epstein då. Och ja, det här blev ju, blev ju ingenting bättre av. Och Enligt vittnesmål uppges prinsens besök i Jeffrey Epsteins fastigheter har varit många, både många och regelbundna. Förstår du. Han uppges av bland annat tillbringat flera veckor på Epsteins lyxvilla i Palm Beach. Och, och Det här är ju liksom lite tragiskt kan man ju säga ur flera perspektiv. Men, ja, och Han har försökt försvara sin BBC-intervju. Och, ja. ja... Jag vet inte... Det, ju... <laughs> ja, det där är liksom lite pinsamt, alltså, rent ut alltså. sagt. Alltså. Mm. Och, och, du, jag vet inte heller det här med skådisarna. Mm. Det, det är klart att det kommer finnas fler än vi tror. i Men det kan ju vara så alltså, Jag vet inte om det här med Nikki Haley, alltså, men Hon står fortfarande på min lista över de som kommer att hamna på den Garden of Heroes. Alltså. Mm. Ja det är ju antingen ja, men, det alltså, så så jävla... Nej, men det tror så det jag inte. Så... Det är svårt att tro det. Man vill ju ja. inte tro att människor kan vara så Nej, nej, nej. nej, ett nej ett skallen, som hon ger upp. Eller vad då skulle vi haft det rätt från första början när vi ansåg att det var så då. Och det mm. nej nej alltså. Och sen har vi skrattat ja. gott åt allt hon har tokat sig och sagt alltså. ja. och. och hon kan ju inte gärna ha gjort det där med, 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 med som... Full intention. Liksom. <laughs> det är, nej jag, jag ville inte tro det helt enkelt. Nej, är så nej. jävla kokt i kola. Det är jag svårt att tro så illa om man ja mm. Men ja, osuret är bäst. Ja. Hon, ligger bra, hon ligger bra till för att hamna i dräkten. Mm. Hon ligger bra till som skådespelare. Ja, här verkar det ju inte vara så, inte när det gäller svenska kungahuset heller direkt. Alltså. Och, och Charlie 3 han tänker inte frysa ut sin egen bror. Och Det handlar om både lojalitet och att skydda kungafamiljen och han så alltså mycket större skada utanför kungafamiljen säger en källa till Robert Hardman som gör intervju där. Och det finns också en oro över prinsens psykiska hälsa om han är ute och, ja. och Han är minst populär i kungafamiljen visar mätningarna. Mm. Det är kanske inte så konstigt tycker du det? Nej, <här> <här> det tycker jag inte. <här> Och Jeffrey Epstein dog i fängelse 2019 anklagad för sexuell människohandel med minderåriga flickor. Hans partner Ghislaine Maxwell dömdes till 20 år i fängelse för sexuell människohandel. Mm. Mm. Och det här är dessutom någonting som har skett med underrättelsetjänsternas goda minne. Ja, ja, ja. Mm. Hon är dessutom dömd till 20 års fängelse utan ett enda namn. Ja. Som hon har sålt till. Eller var... mm. ja. ja, det där är måste... udda. Det är udda, ja. Mm. Det är fan ordet. Jaha, det ligger en är av riksföreståndarskap över hans majonnäs. Sista dagar drog jag till lite, ja, ja, lite prosaiskt sådär där alltså. Mm. Och, och vi har ju faktiskt. Det är ju en makalös situation här som uppstår när det, det framkommer att kungen har lagt sig i det här agerandet kring Sara Danius och det här med ja, mm. Svenska akademin alltså. Och det där är mycket, mycket speciellt för kungen är ju dyslektiker alltså. Han är ivrig! Ja. ja, och akademins mm. främsta syfte, enligt Wikipedia i alla fall, är att arbeta upp på svenska språkets renhet, styrka och höghet. Ja, han måste ju ha en oerhörd förståelse med sin Ja, bristande förmåga att hantera ord. Alltså, det måste ju vara jättebra att ha det här. Nyckelorden är här renhet, styrka och höghet och det betyder på nutidens språk ungefär klarhet, uttrycksfullhet och anseende. Ja, och jag undrar då bara ytterst vid ordbryt, alltså kan det kanske finnas fler liknande sådana här fiffiga arrangemang då inbyggt i den här för det här, här kände vi ju inte tillräckligt. Nej. Hovet dementerar att kungen uppmanade Sara Danius att avgå som ständig sekreterare i Svenska Akademien. Men helt klart spelar kungen en viktig roll i under akademins kris. Jag menar att det var fel, men det var en speciell och ganska pressad situation, säger statsministern Nisse Gustafsson. Ja, ja, kritiken mot kungen alltså, det var fel. Ja. Mm. Under Svenska Akademins kris våren 18 kallas Sara Danius till Drottningholms slott. Du ska känna dig förrådd av Hans Majestät Koningen skriver hon sen i sin dagbok. Det framgår av en ny p dokumentär om krisen i Svenska Akademien. Dokumentären baseras bland annat på Sara Danius dagböcker som donerades i Kungliga Biblioteket efter hennes död. I sina dagböcker skriver hon att kungen under mötet uppmanar henne att avgå som ständig sekreterare han frågade henne hur hon såg på sin framtid. Dåvarande riksmarskalken Svante Linkvist ska därefter ha förklarat för henne att det var kungens sätt att uppmana henne att lämna sin post. <håll> Hovet dementerar att kungen ska ha försökt få Sara Daniels att Svante Linkvist har inte velat kommentera uppgifterna. Men dokumentären har på nytt väckt frågan om vad kungen har för makt över Svenska Akademien. Att kungen grep fram i samband med krisen i akademin det är tydligt. Akademins stadgar har varit i of, princip oförändrade sedan institutionen stiftades 1786 av tredje alltså. Men under krisen ingrep kungen och ändrade stadgarna så att det blev möjligt för ledamöter att avgå. Det var väl konstigt att han kunde göra det? Det mm. mm. Finns det fler sådana här piffiga fiffiga arrangemang liksom, som inte vi känner till. Ja, det här med absolut sekretess finns ju till exempel. Men jag har gjort en, lagt en kommentar här som är intressant som jag tänker ta upp sen. Mm. Det väckte en viss förvåning att kungen ansåg sig rätt att göra stadgeändringar konstaterar Martin Sundqvist, professor i rättshistoria. Sakkunniga tvistar om kungens befogenheter. Grundlagen ser ju helt annorlunda ut än på 1780-talet men det är nog faktiskt så att kungen har kvar den makten genom alla grundlagsändringar som skett. Och akademin är ju ingen statlig myndighet. Han tycker det var rimligt att kungen är fram därför. Och jag har ju varit på det där lite grann, hur vet vi då egentligen hur lagstiftningen ser ut i de här sammanhangen, med de här gamla lagarna? Kan det vara sånt som påverkar det här som Robert O'Brien säger? Att det handlar om det svenska rättssystemet, att det finns såna här små fiffiga undantag att ta till dem vid behov. Liksom. Det skulle ju också kunna vara en för, för, förklaring till varför Socialdemokraterna inte lyckades under 50 år vid makten. Det skulle, det skulle man, kunna, man skulle ja. kunna dra det till det alltså. Mm, det det jag tyck, kan jag... finnas fler sådana små tekniska finesser det, det kan det göra. Man ska inte... Nej, det ska man inte förkasta helt i, den möjligheten. Nej. Det tror jag nej, inte. Men det är inte så, så jävla länge sedan jag kom på att det finns en riksdagsdirektör. Det hade jag ingen aning mm. om. Nej, just det. Mm. Ja, och regeringskansli som inte får några löner. <laughs> då kan det bli surt. Ja, men de hade ju det. De var ju en fel på datasystemen mm. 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 Ja, vi kommer till det också alltså. Jajamän. Ja. Kungen gick emellertid in och löste ett problem som ingen annan kunde lösa. Och han hade naturligtvis samrått med regeringen. Jaha, så där ja. Då var det regeringen med på det här med andra ord. Det lärde de ju varit då. Rättsligt sett har Svenska Akademien en unik ställning bland institutioner i Sverige. Och Kungens roll i förhållande till Svenska akademin är också unik. Kungen ska alltid godkänna nya ledamöter, tänka säger du? Mm. Vitterhetsakademien och Musikaliska akademin har aldrig haft den nära kopplingen till kungen. Där har kungen aldrig behövt godkänna val av ledamöter. Nä. Kungen är Svenska akademins beskyddare, men frågan är vad som ligger i den rollen? Beskyddarrollen har en väldigt speciell funktion. Ja, ska vi gissa på att det har mycket att göra med att bevara Stockholms byråkratin och det system som råder? Vi kan gissa på att det inte har mycket annat jo, Men ja, så är jag precis. Mm. Alltså. Och, och ja, här handlar det också om att ändra stadgar och godkänna nya ledamöter, säger Martin Sundqvist som inte tycker att det är konstigt om en beskyddare av en verksamhet också kommer med olika råd. Ja, det kan man ju kanske tycka då, då. Ja, sen kan förstås det kan också förstås vara svårt då att stoppa eller bedöma i vilka situationer det är lämpligt att lämna råd och synpunkter. Och, och det kan man väl säga i det här läget. Och det är ju jättelämpligt att han gjorde som han gjorde, för nu exponeras det. Vad det är han egentligen är för figur i de här sammanhangen? Mm. Och, och det verkar ju precis som att det här marionettskapet är Helt åt helvete på alla sätt och vis alltså. Och den här, vad ska man säga? Ja, jag höll på att säga ärkehertigen där, men Sig var där i alla fall. Mm. Arvsfursten. Mm. Mm. Ja, palatset byggdes, byggdes väl åt Gustav den tredjes Syster va? Sofia Albertina. Det är säkert så när du säger så. Här jag ingen aning. Mm. Så kan det vara. Mm. Det verkar som att själva tronföljden där successionsordningen har blivit jävligt konstig. Det kan man väl säga. Ja. Det verkar precis som att man tog hit släkting för att de inte skulle kunna lägga sig någonting. Nästan lite så, den ja. tanken kan man så ja. så, Vad praktiskt det vore med en kuliss mm. som inte kan läsa. Ja. Eller ens förstå språket. Jag menar den första Bernardotten vi hade, han pratade aldrig svenska. Nej det har jag svårt att förstå. En säga. jävla figur Ja. tänk, alltså, kan... det känns ju nästan som man satt det i system alltså. mm. Ja. Mm. ja. Ett modus operandi som återkommer ja. i alla fall. Ja. Eh statsvetaren Nisse Gustafsson skrev i samband med krisen artikeln ”Några anmärkningar om kungens roll för Svenska akademin stadgar”. Han tycker inte det är oproblematiskt att kungen tillåts spela en så viktig roll under akademins kris. Det är problematiskt eftersom det strider mot allt annat vi gjort med kungamakten i det här landet de senaste 200 åren. Ja, det är ju frågan om det gör det alltså. Och varför det är så. Och om det här kanske går igen i Andra institutioners förehavanden. Det vet vi ju inte riktigt alltså. Nej, det gör vi inte, men vi kan anta en del saker. Ja, det kan vi göra. Mm. Att den djupa staten finns tycker jag vi antar. Ja, det är ett bra antagande. Ja. Och Att både Sara Daniels och Anders Olsson hade möten med kungen visar att Akademien ansåg att kungen hade rätt att komma med goda råd, säger han. Det som var mest anmärkningsvärt var att kungen bestämde sig för att han skulle ändra akademins stadgar, säger Nils Gustafsson, som menar att det naturliga hade varit att Akademien vänt sig till regeringen i sin kris, då regeringen tidigare reformerat andra kungliga akademier. Ja. Jo, men den här kungliga akademin hade ju en unik speciell. Ja, precis. Men hovet tog den här bollen. Akademin hade problem som den inte själv visste hur den skulle hantera. Det var problem som ingen var så sugen på att hantera. Och då kom kungen som en lösning. Ja, mm. Det var inte han själv alltså. som... Nej. Han, nej. Nisse Gustafsson anser att krisen var en exceptionell situation som också påverkade Sveriges anseende. Eh, ja, det kan ju vara så faktiskt. Man har en kung till att skaffa saker anseende. Ja, ja. Först och främst, mm. ja. ja, därför har han. Ju figur, ju ja, ja. Men, men när de tafflar till det så här så blir det inte så riktigt bra. Alltså. Och, och därför. Det får ju snabbt en, en total. Motsats effekt alltså. Ja, det är liksom det diametrala på något vis. Alltså. Mm. Och han menar att det här var fel men det var en speciell och ganska pressad situation. Nisse Gustafsson beskriver kungens agerande som ett exempel på ett förhållandevis kraftigt utflöde av kungamakt. Ja, <hållanden> kan man säga. Kungen har... Man... <laughs> Men det var bra. Ja, kungen har jättemycket soft power som han kan använda i olika sammanhang. Men här tog han också lite hard power då. Avslutar han med. Ja, vad ska man säga? Tog han fram Silvia då eller? Ja, märkten, eller precis. Alltså, det är jättekonstigt. Mm. Och det här med... Undrar, mycket eget initiativ som var från Carl-Gustafs sida i det här. Ja, det var nog inte så mycket det. För, för det är ju rätt krångligt det, det här med, med regeringsformen och eh, femte kapitlet gällande statschefer. Det är det ju. Ja, alltså. ja. Ah, visst. Och är du dyslektiker då är det ju inte lättare att ha koll på det där. Ja. Jag antar att det inte är, men det är klart att han har kanske människor som förklarar för honom hur det fungerar. Ja. Och, och ja. Jag vet inte, femte kapitlet ja. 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 Femte paragrafen framgår att kungen eller drottningen som enligt successionsordningen innehar Sveriges tron är rikets statschef. Sen kommer det en massa ändringar på det här förstår du. 2010, det var inte det? Det var lite sent alltså. På något vis. Som, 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 som statschef får endast den tjänstgöra som är svensk medborgare och har fyllt 18 år. Han eller hon får inte samtidigt vara statsråd eller utöva uppdrag som talman eller riksdagsledamot. Och det är 2010 det här alltså. och, och Det här är ju speciellt alltså. Tredje paragrafen, statschefen ska hållas underrättad om rikets angelägenheter av statsministern. När det... Ja, tänka alltså sig att det måste vara så ändå alltså. mm. Mm. När det behövs sammanträder regeringen i konselj under statschefens ordförandeskap. Mm. Men tänk bara att det är liksom en, en, en sån här kosmetisk grej och så ändå är det så där Det verkar lite konstigt tycker jag. jag tycker inte det, det är lite konstigt för jag har fått lära mig hela livet att mm. kungen har ingen makt. Ju. Ja. Och har han ingen makt, varför ska han då mm. under Sen kommer något jättekonstigt här förstår du. I, i det här, det, det, det är fjärde paragrafen. Om kungen eller drottningen som är statschef är förhindrad att fullgöra sina uppgifter, inträder enligt gällande tronföljd medlem av kungahuset som inte förhindrar för att som tillfällig riksföreståndare fullgöra statschefens uppgifter. Ja, konstigt alltså. Och, och, och sen kommer det ännu mer så här. Och om kungahuset utslocknar eller avgår alltså, väljer riksdagen en riksföreståndare som ska fullgöra statschefens uppgifter tills vidare. Riksdagen väljer samtidigt en vice riksföreståndare. Se det ja. Se det. jättekonstigt. Vad 2010? Mm. Verkar inte det... Sent påkommet? Mm. Eller nyss påkommet kanske man lång mm. säga. Men vad... Det här är ju en lång historia. Saker som, så, så, som, ja, ja. så, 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 som hände för 13 år sedan, det är inte så länge sedan. Så. Ur det perspektivet. Nej, det är ju inte det. Mm. Och nu pratar man ju om att... För att motverka den djupa staten så pratar man om deras 16-årsplan då. Men, men man, de andra sidan visste man ju typ på 90-talet redan att man skulle invadera sju länder och vilka också. Så att det, oh. Ja. <laughs> Whatever. Men vi, vi, kan, vi kan väl säga så för kul skull att, de okay, att, att, att det är 16 år och, och Donald Trump och de som jobbar emot den djupa staten de har börjat planera det här 16 år en vecka. En vecka Nå, tidigare bara. Nej, nej, för 17 år. Naturligtvis. alltså. Ja. Detsamma gäller om konungen eller drottningen som är statschef dör eller avgår och tronföljaren ännu inte har fullt 18 år. Alltså. Det här är ju lite sådär konstigt. Varför har man gjort de här grejerna 2010? Har det här varit i säck innan det kommit på sig tror du? Jag tänkte ju säga det. Det nästan ut som det är förberett för någonting. Ja, precis. Mm. Det verkar ju precis som att den politiska adeln den ligger ju liksom hu hur... Uh, uh, hur dåligt till som helst alltså. ja, ja, ja absolut. Så. Oh. Och så finns, finns det en motverkan i, i detta så den motverkan bör ju helst ske inom lagens råmärken. Helt mm. Och som sagt var nu, jag kommer att tänka på när jag läste uh, amerikanska militärlagstiftningen här och ockupationslagarna. Och och mm. Lite samma intryck där, det är någon som identifierat ett problem som mm. skapat lagar som kan hantera det. Mm. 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 Ja, och nu verkar mm. vi vara framme vid hanterande tid. Ja, och, och det här med då, ja de här förvaltningsöverlåtelsemöjligheterna som har dykt upp. ska vi nog inte glömma bort det här. Nej. De är nog hyfsat centrala faktiskt. Det misstänker Men känns det inte lite så? Ja, och det känns mycket så. Ja, faktiskt. Jag tycker att det är... Man blir lite tårögd, liksom, och Jag lite och känner att trist, liksom. Ja. För, för kungen var väl också på, på... klubbhumör en gång i tiden, så vet jag förstod. Det. Mm. Nej, nej, nej. nej, Det tror nej, inte. nej. nej. <laughs> ja, en applåd för imitationen av hans majonnäs och hans ovetskap om saker. Mm. Ja, ja. ja, jaha, och, men då så kommer vi in på den här Nato-frågan lite grann då. Och, och då minns vi nu när vi befinner oss i nuet, verkligheten, alltså att så sent som i december 23 klubbades det en lag i USA som förbjuder presidenter att ta USA ut, ur Nato utan att två tredjedelar av senaten röstat för. En president kan dock förstås försvaga Nato-samarbetet på olika sätt. Ja... Ja. Det går inte så här emot det. Ja, eller hur. Mm. Och dessutom blir det ju ännu värre om det är Kamala Harris som är resident. <laughs> Det hade fan varit något att se si det. Alltså. Ja, vi... Känns det inte lite grann som hon är kvinnan som kan rasera NATO helt enkelt? <laughs> det känns nästan lite grann som hon skulle kunna hamna i en trädgård av hjältar. Niki Haley har i alla fall sagt några bra saker för henne själv alltså om att bomba Ja, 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 ja. Hon, hon är ja, hon är bombpigg. Ja. Ja, hon är värre än Lindsey Graham. Ja, något ja. ja, ja. ja som sagt, det, det drar ihop sig nu ordentligt då. Ja. Faktiskt. Det, det måste man säga. Och ja... Always hanging the puppets, never the puppeteers. Det är ju det som dockorna är till för. Niklas dragit en ganska så ja, välbeskrivande harang om... Ja. Igge Farben och Nürnberg. Ja, är faktiskt. Ja. Så ja, precis. Och man kan väl säga att den rättvisan som utdömdes där, den håller hyfsat selektivt namn. med. Ja. Det, det får mm. man nog anse, ja precis. Mm. Ja. Mm. Jag var vad för anstiftan till världskrig, blev dömd och får fyra års fängelse. Ja, ja. Med kan... fåsikt i hand 60 mm. miljoner döda. Man, man... Herman, Herman, Schmitt Schmidt gällde det. Eller Schmitz. Och, ja. och, och sen vet vi inte det det ens dessutom huruvida han verkligen satt. Eller inte. Det, nej, nej, inte nej, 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 det enda vi vet är att, att efter den här tiden då som utdömdes då han tillbaka ja. tillbaks rätt in i direktörskretsarna igen bara. Så. Ja, ja. Ja. Det var inte mycket mer med det helt enkelt. Nej, du. Nej. nej. Och du en liten paus. Så. Ja. Sen har jag ju lagt upp en bild på en liten kanon där. Ja. Schwer Gustav alltså. 1350 ton tung. Och jag såg den här de så jag läste lite om den. fan Det tog tre dygn att sätta ihop den. Ja. <laughs> det är inte det, rör, det mest rörliga artilleriet i världshistorien. Det det. Nej, nej. Å andra sidan så nådde den ju så långt så på den tiden spelade det ingen roll. De kommer inte åt den. Ja. De måste ju flyga in över den då. Va? Mm. Och, och den hade luftvärn liksom. Så det var inte... oh, oh, jo, jo. Där var man nog inte helt oskyddad. Alltså, speciellt ja, det... mm. som ta tre dygn att montera ihop skyddet. Ja, men precis. Alltså. Mm. Ja, det är ju ett elände det här med, med, med andra världskriget och den historiebeskrivning vi har fått oss till livs. Alltså, den, den är ju lite, lite lätt haltande skulle man kunna säga. Men samtidigt har ryssarna gjort den för nu, men den saknar några så att säga bärande detaljer, dolda små rackare. Sådana som djävulen brukar gömma sig bakom. Ja. Jag är inte riktigt framme där. Nej. nej. Men vi är närmare någonsin. Vi är närmare någonsin, ja. Precis. Och när man får sådant material till sig så är det är ju inga problem för en annan att kunna peka på, och kolla vad som saknas där. Och... Nej, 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 nej. Precis alltså. Ja. Ja, det där är ju speciellt alltså. Mm, och eh, ja, M man får nog eh, säga så här att mycket av de här uh, ansträngningarna som gjordes i krig, det var nog för att försörja eh, det militärindustriella komplexet. Jag tror att det var rätt mycket av den strategiska planeringen som ja var så att yes. säga förmögenhetsförflyttningssyftande. Mm -hmm. Så kan man i kombination med bankverksamhet. Ja. Då. Mm. Ja, just. ja. Det är ju en krigsekonomi vi har, den globala ekonomin är en krigsekonomi. Ja. Det har varit hur länge som helst. Mm. Och nu har finnarna, då har finnarna mm. fått en sån här stealth korvett också. Ja. Mm. ja Ja det undrar jag. jag vet inte varje jag ser den här bilden. De, de ser ju oh, ågenerade ut de här botarna. Ja många. Den där, den, där, den där gör det i alla fall. Det där ser inte ut så. Ja, helt så. klart alltså. Men, ja, ja. Det det. ja. Och storbankerna driver utsläpp dubbelt så stora som Sveriges. Och, och totala utsläpp av växthusgaser alltså. Och det skriver och organisationen Fair Finance Guide i en ny rapport. Och det är framförallt utlåning till energisektorn med gas och olja som driver bankernas ja, utsläpp. Alltså. Vi, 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 vilken verksamhet drivs inte av bankernas ekonomi? Jag vet inte. Alla utsläpp är mm. drivna av bankerna i grund och botten. Mm. För utan deras valutafinansiella system så är det ingen produktion. Nej. Och är det är blir inga utsläpp. Ja, nej. Så... Ja. Mm. Social ingenjörskonst, Upplands, vä Upplands Väsby. har varit inne på då Arvsfursten då. Och... Eh, mm, Sveriges Arvsfurste, hertig av Uppland. Upplands Väsby, kungahuset bryter med Marabou. Mm. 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 Roald Dahl, Willy Wonka, Chokladfabriken. Mm. Konstruktionen av Upplands Väsby. Den är som jag beskrev, började med att beskriva i den här intervjun med Dramaten angående min egen uppväxt och i det här lustiga radhusområdet med olika färger, då, grönt och rött. Då. Mm, och och skolgången med den här konstiga professorn. Som hade idéer om hur skolan skulle formatera. Ska jag väl mm. säga. Trankell Mm Ja, det där var ju lite udda får man säga. Och alldeles i närheten men det är ju inte långt mellan Västerhaning alltså, och Jordbro, det är bara ett par kilometer bara. Där var det ett, ett av de första miljon programsprojekten. Och samtidigt mm. då, som det här drog igång så började man då, när de, när de, när de var sju, var, sju år tror jag de var och 72 med andra ord. Så drog den här Rainer och Werner Hartley igång, det här är Jordbrobanan. Mm. Mm. Och, och det, det är liksom inte så mycket snack om att det här var planerat. Ja, social ingenjörskonst. Big time alltså. Ja, troligtvis. Ja. No, inte den minsta i världen. Nej. nej. Och, och naturligtvis var det här ett vädersträck och det här var ju liksom någonstans på så vis att det var ju öllocksbasen som var den stora grejen då alltså. Ja, berg, och mus mm. Muskö örlogsbas. Alltså, det ser som en enhet även om det är långt emellan. Eller ett kilometer i alla fall. Sjövägen. Och... Eh... Lite bruksamhälle, feeling över det ja, nej, ja, nej. Ja, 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 <laughs> ja. Med som bruket. Ja, ja, ja. Men lite så alltså. Mm. Så, så kan man ju nästan säga i alla fall. Och, och, men naturligtvis var det ju lite samma sak åt andra håll. Andra vädersräck. Och företrädesvis då E4 då var ju en sträckning som var typiskt aktuell så där. Mm. Och, och där hamnade ju den här historien med Marrabo då. Och om man tittar då på hur det här har så var det ju för sig ganska nära via Svea livgarde också där om man tänker sig rakt över till, ja från Rotebro till. Ja, den sträckningen då. i okay. mm. 18 där och. och ja, det här är alltså upp mot köpning till. Det, det här, det är liksom, man har ju byggt det här på så vis, alltså med de här garnisonsstäderna. Sen så har man ju då konstruerat då de här då, militära hoten och, och allt det här efter det här. Åt mm. den, här, den här grejen då, så att säga. För det här har ju alltid gått ut på att hålla greppet om den svenska befolkningen. Det har aldrig någonsin ja, hand, ja. handlat ja. om att egentligen att ryssarna ska liksom... Hur man än infiltrerade Sovjetunionen och så vidare så hjälpte inte det riktigt. Det, det största hotet mot, mot makten är alltid den egna befolkningen. Ja, det det precis. Ja. Väl och, det är synd att inte befolkningen vet om det. De ja. det. Och så en ny vinkel på Sundvallsjagaren med en rätt så påtaglig bulb då som ja, sitter lite ja, för... lägre än till och med själva ja, skrå. Otroligt vilken jävla grej. Alltså. Alltså, det ser ut som en jävla rakblad ur den vinkeln. Ja. Det är speciellt alltså. Hyfsat så. Ja. Och massiv, och det, är ju, det är ju ingen liten pjäs. Nej, nej, fy fan alltså. mm. Ja. ja. Och, och det gnisslas och gnys och det är obegriplig kunskap om förtryck påstår en Mikael Winiarski gällande då att eh, det här med att en, någon som blir utvisad då till Vitryssland och ja, jag vet inte. Handlar det om migrationspolitiska signaler från regeringen? Om inte måste det bero på att man inte tror att han utsätts för fara. I så fall grundas det på okunskap om terrorväldet i Vitryssland. Jag vet inte. Ja. Sverige är alltså på väg att kasta ut en förkämpe för demokrati till ett osäkert öde. Jag tycker... En hjälte det... ja. Alltså. ja. Utvisningen sker till ett land som för inte så många år sedan kallades för Europas sista diktatur. Av alltså. vilka då och på vilken grund då? Ja, det, det är väl lite mer oklart. Det där Diktatorsgrannar, står på bildsättningen. Eh, eh, Vitrysslands Alexander Lukasjenko bredvid Rysslands Vladimir Putin. Diktatorsgrannar. Oh. Ja, jag vet det inte. Det... Nej Man kallar bara... Den som tuggar i sig det här utan att känna mm. skitsmaken. Och det här var alltså en utmärkelse som Alexander Lukasjenkos regim förärades på den tiden Ryssland ännu hade kvar vissa demokratiska inslag. Jag menar <laughs> ibland vore det klädsamt om man bara höll käften alltså. Men, okay. Faktiskt, ja. men i, i, ibland kan de bara inte. Nej, de kanske de måste. Är okänd man, um, um. Ja, eller man kan ju alltid spekulera varför. Men. De borde ju Dera... också sätta bror på bordet. Också. Ja, ja. Mm. Sedan dess har Vladimir Putin hunnit i kapp och sprungit ifrån Lukasjenko som en fullfjädrad diktator. Samtidigt har han tagit strypgrepp på Vitryssland som har blivit ett lydrike till Moskva och han har efter Lukasjenkos förebild spärrat in tusentals medborgare för minsta optionellt yttrande. Oppositionellt yttrande. Ja. Förtrycket i mm. Vitryssland förvärrades efter massprotesterna i samband med presidentvalet i augusti 20. Som regimen riggade till Lukasjenkos fördel. Ja... där ja, Finns det riggade val? Ja, jag vet inte. Idag dag beräknas närmare 1500 politiska fångar vara inspärrade i, i, i Vitryssland. De är dömda på grundval av fabricerade anklagelser och lever under tortyrliknande villkor. Alla är dömda till långa fängelsestraff, ofta på 15, 20 år. Det är enbart för sina obekväma åsikter. Eh, okay. ja. Statkevich, det det. ja, Babaryka och Jaljatski i total isolering och befinner sig sedan en tid på okänd ort. Migrationsverket hävdar att eftersom den här Sia har rest till Vitryssland utan att gripas så är han utan fara. I så fall vet inte myndigheterna eller låtsas inte veta att Vitryssland är ett laglöst land och att Lukasjenkos regim drastiskt har trappat upp förföljelsen de senaste åren. Jag träffade Bjaljatski då ännu på fri fot när han besökte Stockholm senhösten 20 för att ta emot Right Livelihood-priset. Men så snart efter att han återvände hem greps han och dömdes till tio års straffkoloni. Han satt därför i fängelse när han två år senare fick Nobels fredspris. Här måste man som jag svensk jag börja jag liksom... Man måste liksom ana lite här, alltså känna att till... det... Ja. Mm. Om man nu inte känner skitsmaken så kan man i alla fall försöka ana doften. Ja, man kan ju det. Ja, man kan ju tycka det i alla fall. Faktiskt. Men ja. Ja. Och bankens glädjeprognos, det värsta är över säger man. Och det kan man väl säga i den delen. För det är ingen idé att köra ner folk i, på, på hörntänderna i ekonomiska sammanhang när de måste byta uppfattning om hela tillvaron. Då måste de förstå att deras jävla pengar består fortfarande av enskilt kontrollerade räntebelastade skulder i någon annans icke-tillgångar skulle man kunna säga, av belastningar. Mm. Mm. Och, och Det här systemet med den typen av betalningsmedel det är dött. Mm. Det äter upp sig själv alltså. Det mm. den har liksom terminal cancer. Mm. Mm. Det finns ingen sätt att... Eller, det är ett bra sätt att beskriva det. Mm. Så, det är bara så. Men det är matematiskt. Ja, ja, jo visst. Det värsta är över, ja. Det, så kan man ju säga i, i rent ekonomiskt hänseende. Jag tror inte de kan köra ekonomin så jävla... Alla fattar ju liksom att det är inflation. Nu, i, som sagt i USA kommer de där säger de att det är liksom en penningvärdeförsämring på det. Det är inte ingen prishöjning mm. som skapar penningvärdeförsämringen utan det är inflationen. Det är det ur, urholka värdet på deras betalningsmedel. Säger de då. Det är det klassiska. Liksom, de, kommer inte, de kommer inte längre i den ändan. Och... Pengarna blir mindre värda. Ja men precis alltså. Mm. Det är ju det. Mm. Ja mm, det är ju det. Mm. det, är ju det. Annars, jag tyckte du... Problemet är ju att det, det, det finns för mycket skulder och det måste skapas nya skulder hela tiden och de här skulderna ska fördelas. Då. Mm. Hur mycket skuld kan vi ha? Ja. Ja, och så kommer vi tillbaka till Nikki Haley då, där Malin Ekman eh, Trumps seger sätter press på Haley. Och eh, som sagt var det inte någonting med valbarheten och hennes föräldrars medborgarskap som var ett problem här? och, mm. och det var ju det. och Gav hon inte bort mark då till ett ja. Kinas kommunistiska partianslutet företag? och Det är löjligt det, det finnas ja. dokumenterat. Och och då, gjort det, alltså. det här med bird brain show där som Donald Trump kör med. Alltså det skulle kunna vara alltså en, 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 en dokusåpa men det undrar jag och Conny håller med mig i det alltså. Hur fan kan det vara möjligt ens alltså? Vi kan jag ju säga så här. Om det är möjligt. Då har vi nog en hel del att oroas för här hemma. <laughs> <laughs> ja, Men det verkar ju vara möjligt. Så igen alltså jag. Jag vägrar tro att hon är så jävla blåst i huvudet som det framstår här. Ja men alltså då, då, ja då vet man ju inte vad man kan förvänta sig av svenskan. Nej, då kan man ju ge upp hoppet och ja. mänskligheten. Ja. Ja, om man inte är aktris så får man i så fall tillstå att utvecklingen har gått rasande jävla snabbt då. Och allt det här som har hänt i den här taktfasta ordningen alltså. är otroligt vad det måste vara planerat då i så fall. Om det där är, inte är en skådis alltså. Ja, och hon har bara sagt så dumma saker ändå. Ja, men som sagt, stalltipset får ändå förbli att en plats på Garden of Heroes finns för henne. Alltså. Mm. Och 14 minuter efter att vallokalerna stängt utsåg nyhetsbyrån AP Donald Trump till vinnare. Och Det var väntat och det var tvåsiffrigt båda delarna. Så. Eh, ja, det var det, bodde, men det var ändå en, för, en ändå förvånande liten marginal om man dömer efter hur... Jo, men det var ju så att det var ju väldigt, väldigt få människor som röstade. så det, Ja. Så, så procentsiffrorna blir vad de blir liksom. Ja. Och ja, vad ska man säga? Alla är väl nöjda på så vis alltså. Men eh, frågan är ju lite grann så där att eh, man kan säga så här att eh, det verkar eh, skönjas en mer pragmatisk inställning till ex-presidenten överlag. Alltså, ja. MSNBCs programledare och kommentator Rachel Maddow häromdagen, hon liknade Trump vid en diktator och spådde slutet för den amerikanska politiken och om han åter blir president. Bank-vdn Jimmy Diamond, alltså, Morgan Stanley då. Eh, han är mer diplomatisk. Diamond som på senare år gjort sig känd som progressiv, nästan aktivistisk direktör överraskade en del genom att säga att Trump gjort mycket bra och uppmanade demokrater att bete sig respektfullt och faktiskt lyssna på vad Maga-republikaner säger. ja där ser man. Där, där ser man ja. Hur det kan bli ja. Mm. Mm. Den inslagna vägen riskerar om något skada Biden. Bidens chanser, varnar Diamond. Just nu ser det ut som att motståndarna måste vänja sig vid att Trump är på god väg att knipa nomineringen. Ja, ja, det kan man nog säga. Det. det kan man absolut säga, det är ingen lögn. Mm. Ja. Hur ser det ut den tjänsten för den här stackars Malin Ekman att skriva sig? Och Turkiets nationalförsamling ratificerade protokollet om Sveriges anslutning till Nato visar turkiska TRT Habers sändning. Och, det trädde i kraft när Erdogan har undertecknat motsvarande dekret som kommer att publiceras i regeringens tidning. Och, och det vet man inte riktigt när det sker då, men som sagt... Ja. Nej, men det, tydligen måste det ske inom två veckor. Ja, det, är så, det har jag också sett i alla fall. Ja. Det är så. Mm. Ja, jag vet inte. Vad ska man säga? Det är lite udda det här. Eller? Tycker jag. Mm. Ja, ja, absolut. Det tycker jag absolut att det jag... Det påminner inte om så mycket annat vi har varit med om. Nej, det gör ju inte det. Och sen kommer vi till Carrie Lake då. Mm. Ja. Och, ja, vad ska man säga? Hon blev erbjuden att nämna en summa som gör att hon tar paus några år från några rika män och hon blånekar. Mm. Och den här guvernören, han är chairman och ja. i Arizona, är han som pratar med henne och kommer Så han är Då för att bli mördad. Ja. Om någon får reda på vad han har... Ja. Ja. Och vad ska vi säga, optiken är fenomenal. Ja. Mm. Är det någon som tvivlar på att det förekommer mutor nu så är det på i alla fall. Apple har betalat 140 miljoner i böter till ryska staten. Mm. Ja, det har de gjort. Det har de gjort, ja. Du, är inte det mot sanktioner Har något slag att betala mm. böter till ryssarna? Det borde de vara. Ja. Och jag vet inte. Nej, nej. Och inte alls är inte sist. Nej, så är det ju. Så är det ju. Mm. Vi får väl se. Vi får väl se. Ja. Mm. ja jävla trollanfall på min sida då. Alltså. Okej. Okay. Ja. En hel jävla skock. Det är såna bottar. Alltså. Ja. Jag har nog lyckats... Eh... Blockerar de flesta? Ja, jag har tagit bort ett par lager sådana där. Ah, Men, okay. kom, nu är de igång igen. Alltså. Grovt. Ja, man man och de ja. kommer med sina jävla telegramlänkar. Och... Ja. Nej, man får blockera dem bara. Anmäla kommentarerna och så blockera. Ja. Mm. Jag undrar jag vad som blir av allt det här. Ja. Både ja och nej. Ja. Jag undrar la mer hur ska det spelas ut, vad det blir av är... mm. Men hur ska mm. det spelas ska, ska ut? Ska Ungen rasera Nato kanske? Det är inte möjligt. Var, först, var första gänget ut? Mm. Ja. Kanske. Det kan väl vara så? Det ska man inte hålla för Nej. Det tycker jag inte. Det tycker jag, jag nog är. låter lite sådär halvtroligt. Jag vet inte. Turkiet låter lite för stort. Mm. Gör inte det? Är det. Bär, ja, alltså lämna Turkiet så är det ganska kört, ganska omgående för något då. Men lämnar ett litet land som Ungern så kan de ju fortfarande vara med som Kulisse ett tag till. Mm. För det måste ju ändå dra ut lite på tiden och det har vi ju sagt tidigare nu alltså, hur, hur i helvete ska det här gå till liksom? Då ska de fylla upp tiden med. Mm. Ja. Men sen alltså, det, det, det löste de nog fan, det tror jag ju. Ja. Nej, det är det, det, det jag tycker är konstigt alltså. Hur... Det är konstigt. För slutmålet är ju då någonstans att... Ja, Sverige ska bli ett föregångsland för Ukraina, säger Kreml. Så har de sagt, Så det ska man inte glömma. av, av... av... militariserat och neutralt. Mm. Och, och det är ju det här liksom som är prylen att om man ska motverka den djupa staten då får man nog fan tänka sig att det är som på en bild med en glob och tre gubbar med, förstorings, fyra gubbar med förstoringsglas. Va? Jag tror att det måste mm. vara så. Ja. Det verkar vara de här gubbarna som är i farten på något vis, alltså som är på den här bilden. Mm. De, de är oerhört centrala i allt detta. Det ja det. visst är det så. Jag har varit länge. Så är det. Mm. Faktiskt. det är lite udda. ja då. Faktiskt. Sen jag funderar på den här med ekonomin också. Alltså, där måste nog fan ändå haverera innan Trump han kliver på, på. Ja. Mm. ja. Ja, men menar, han, han är nog inte intresserad av att ha klivit på och så få ett ekonomiskt haveri i knät. Nej. Mm. Och dumma av all, jag menar hur mycket har vi inte blivit matade här i onsdag idag och den här veckan har varit fullt med hur skuldsatta är vi Ja. Mm. Och idag fick vi en glädjeprognos från banken. I stort. Mm. 85 000 svenskar är skuldsatta som aldrig men det är snart över. Ja. Vi får väl se. Ja, men lite så. Ja. Behöver jag säga att jag har en hängning med dator? Du, det har jag med. Jag får inte upp något upplägg på din sida efter nytt bolag tar över Stockholms inte Jag har uppdaterat tre gånger. Ja, Jag har gjort det en gång. Jag har ny fluga med det. Ja, fan vad konstigt. Den här står bara och tuggar. Vad gulligt! Jättegulligt faktiskt. Mm. Det var lite fascinerande. se Ja, sådär alltså. Ja. Samtidigt också, vad konstigt. Jag tänkte jag, jag, kör, jag kör ett varv sådär liksom. Så se jag... Å andra sidan så du kan gå över till bloggen Vi var har uppdaterat den. Jaha, men då kan du gå över till bloggen istället och så kan du köra. Så det är bra med den ja. saken. Jag kommer ihåg vad jag sagt. Så... <laughs> Okej, okay. ja, ja. nästa inlägg är det tyska alternativet i Tyskland. AFS ja. Oh, alternativ ja, alternativet Ja, och de, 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 de vill ju liksom på något vis. Nu vill de utreda. De säger att EU är den överstatliga organisationen som har en massa ovalda människor där. Mm. Ja. Ja ah, det är, så kan man ju säga att det är så. Ja och nej, de, de är ju för att Tyskland ska gå ut ur EU. Mm. Och det verkar inte vara så där skitmånga som tycker att Nato och EU är bra grejer liksom. Det är en framtid i det. Eh, fler och fler som tycker det inte det verkar vara så. Mm. Mm. Faktiskt. Och sen om en IT-attack drabbad riksdag och Ja. Också, 60 000 pers liksom. Ja, ja, ja. Det är ju rätt många. Attacken har bland annat stört verksamheten hos Statens servicecenter som hanterar löneutbetalningar från omkring 60 000 myndighetsanställda. Ja. ja. Det, det får kan man ju pigga upp livsandarna lite grann. Ja. Och det kan man ju säga. Och så har Jag vi ett till... norrländskt superfibernät. Ja. Ett mm. ytterligare alltså? Ja, Sundsvall igen då naturligtvis. Ja. Det ja. Ja. tas i bruk 2026. Mm. Ja. Jag vet inte. Det? Ja, jag ser det ja. Det ska dra oss läng längs Norrlandskusten och sen västerut genom landet mm. <laughs> ut mot... Mm. <laughs> ja, naturligtvis. Ut mot ja. Atlanten. Kan det vara ja. Trondheim? E14? Nej, tror du e -14? det? Ja. Ja. Är E14 e den heter den vägen? Ja. ja. Och sen trovärdigt från Expressen säger han då som numera befinner sig på bloggen också. Ja. <laughs> Det fick ni Facebook. Ja, kollade mm. på fel tv-serie. Ja. Mm. <laughs> Döms du tio det miljoner? I... Ja. Ja. ja, tittar man på fel tv-serie i Nordkorea då får man tio miljons, miljoner års fängelse. Ja, enligt svenska ja, nej, medier. Ja, ja enligt ja, svenska men, medier. Ja, alltså, jag, jag vet inte längre alltså. Det är ju helt otroligt. Vi är det där igen. Mm. Om folk tror på det så det är det ju bara att beklaga. Mm. Men med det sagt, jag kan inte säga att det inte är så. Nej. Men jag måste känna att jag har jävligt svårt att tro att det är så. Ja. Mm. Du, varför är det 4606 sidor här på den Det verkar vara jävligt många sidor alltså att läsa igenom. <laughs> <laughs> ja, det är många ja. sidor på den nu. Den där redovis lämplig redovisning är du satt som rubrik, vad menar du med det? Det är Donald Trump, vad säger han? För något? Det är Donald Eller... ja. Mm. Ja vad ska man säga? Han, han redovisar för de interna samarbetena mellan Xi och Putin och han själv. Han sa inte var någonting om att... att då... Det ja, precis alltså. Han sa att han inte kunde sätta ihop en mening och, och, och... Mm. så kunde man tycka vad man vill om Ja, Xi Jinping och, Vladimir och Xi, Putin. Men, ja. men mycket intelligenta människor och, och mm. med mycket makt alltså. Det, mm. Så. Ja, de verkar ju finnas med på den här bilden i alla fall. Trump verkar ju tycka att de är klara och rediga i huvudet men inte Biden och jag vet inte, jag får väl hålla med han. Ja, så det känns mm. lite så alltså. Ja, ja. ja. Mm. Den, som, den som liksom med, med då, håller masken och säger att Biden är lika intellektuellt färdig som... Eller har samma intellektuella färdigheter som, som Putin och... Och, mm. eller, ja. och skuldrekordet bara växer och, och, och återigen då, vad är det frågan om egentligen? I det här? bildningen kanske? Ja, kanske det kanske. Och kanske är det att den eh, mekaniska funktionen i ett enskilt kontrollerat räntebelastad i att ett enskilt kontrollerat räntebelastad skuld och som utgör det principvärde eller principalvärdet säger man till och med på bankprosa alltså. ja, i det allmänna betalningsmedlet. Det är liksom det enda man behöver förstå. Det blir skuldmättad. Det finns ett tillväxtkrav. Punkt ja. liksom. Ja. Det, går inte, det, finns bara in, det finns ingenting annat man behöver förstå egentligen. Nej, Förstår man det då kan det man det. bygga sig därifrån och ut. Uh -huh. ja. Skittramset om att skulderna inte måste öka för alltid och heller inte därför är obetalbara väcker bara frågan om hur i helvete man ens som svensk nu kan låna sig till det här och vara med i det här överhuvudtaget. Och ja, vi vet att det handlar om folkbildning av saktfärdiga och giriga människor. Det är klart att de här saktfärdiga och giriga människorna, de kommer aldrig förändras i en millimeter med mindre att de är tvingade och det kommer inte de känner känna sig tvingade. De kommer bara snåla ins på lite då hela tiden och det duger Nej. inte. Alltså. De måste få något helt annat att tänka på i det här. Och det här helt andra. Det är det som jag ibland kallar för corner -caset då. Det kommer något otrevligt helt enkelt. Mm. Mm. Faktiskt. Jag har sagt det förut att ja, många kommer att ställa inför ett val här nu att... Som kommer att få dem att förstå vad de anser är viktigt och värdefullt. Ja. Skattepliktigt sexsäljande? Ja. Det där är ju som att, ja, man, man skäms ögonen ur sig för att vara svensk. Ja, det gör man ju. Ja, det, det, och det, det är inget nytt att man ska skämmas över Och, och vara svensk. Alltså. Men det får ju finnas gränser för vad den här Stockholmsbyråkratiska, ja, ja, det där skitbeteendet som omvärlden inte undgår att notera nu alltså. ja. när, när man ska beskatta de som är utsatta i samhället. Du gör det lagligt för dem att tjäna pengar, men du gör det olagligt för dem som ger dem pengarna. Men de, ja, de som är lagliga måste skatta för det. Ja. Att de Nej, det här är så jävla äckligt så jag... Ja. Men det, det är... är ingenting som folk vill prata om överhuvudtaget alltså. Det där är alldeles för besvärligt. De, de pratar fan hellre om monetärmekaniken. Och, och, man undrar vad, vad, vad är liksom Skattemyndigheten? Kan inte de liksom... Borde inte de människorna på Skattemyndigheten resa sig lite grann upp moraliskt och karaktärsmässigt och säga så här det här är inte okej. Okay. kan man tycka. Nej men okej okay då. Vi säger att det här rasar samman och, och skattemyndigheten har inte sagt ett jävla ord. Det här jävla överskuldsättningen med med skulder 85 000 stycken nu. Det är liksom allt det där. Det rullar på bara sådär. Mm. Det är hur, många hur, människor som hur, bara gör sitt jobb. Ba, de gör bara sitt jobb. Mm. Precis så alltså. bara ord. Ja. Och, och, måste ju hur, hur ska alla de människorna som har blivit utsatta, hur ska de reagera då? När de bara har gjort men de där gjorde ju det De som var i lägren också, lägerpersonalen, de gjorde ju också bara sitt jobb. Mm. Var går gränsen? Mm. När man ska ta och beskatta prostituerade. Det är, det är alltså inte, det är inte gränsen, det är, det, den är långt fram. Där var den uppenbarligen inte. Där var den inte, då, inte. nej. nej, nej, nej. Så. Om vi måste ju motverka terrorism och svarta pengar, ja, jo, det måste mm. ni göra. Och då undrar ju vänner av hur det kommer sig att ni har gripit så in i helvete mycket folk på bankerna genom alla dessa år. Hur fan kommer det sig? Ens... För det är ju verkligen så. Vilken jävla succé liksom. Mm. När amerikanska myndigheter får tala om för Finansinspektionen mm. att svenska banker jag menar, är, är, det, är det konstigt då att befolkningen, det väcks strömningar i befolkningen som inte handlar om förlåtelse? Okay. Är det konstigt? Det, det är väl, man, man, man kan väl säga som så här, det är hög tid nu för jävligt många människor att börja göra lite mer än bara sitt jobb. Ja. Faktum. Det skulle man fan kunna säga alltså. Mm. Ja, man kan säga så här, för varje dag som går så växer utrymmet eller Absolutely. motviljan till förlåtelse. Yeah. Yes. Och, och, och man, man kan tänka så här, om vi nu är nere i trakterna och, och, och måste påverka eller den här ja, 80-procentsdelen i regionerna där. Mm. Då ska man akta sig för att hamna på fel sida om staketet nu. För det tar lätt far, lika lätt fart åt helt fel håll också. När de ska byta uppfattning. Och vi kan säga, man kan Absolut. väl säga så här. De människorna som inte har tillräckligt vida perspektiv. De kommer peka ganska rakt på det de ser. Som anledning. Ja men så, så kan man fan mm. det Absolut är det så. Mm. Så gör inga för stora inteckningar i människors vilja till förlåtelse. Mm. I det här skedet. För det är jävligt kort, rakt och enkelt. Ja. Det, är det, är det är kort, rakt och enkelt ja. Mm. Det kan man utgå ifrån. Ja. Faktiskt. Ja. Och då kan man också säga att då hur, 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 hur mycket de än har uttryckt att de är för människors lika värde så kommer de inte Nej. att anse att alla är lika värda. Då. Nej, det kommer de inte. Så. Och Hastigt och lustigt så blir en l ordförande ja. uh, de, uh, dunkel i sinnet eller deprimerad. Eller vad är det beror det på? Tror jag. Jag vet inte men hon skulle ju sitta kvar var det sagt men det blev mm, inte så. Det var många som skulle gå men inte hon. Mm. Då. Hon kanske känner till det att den här Saltsjöbadsandedräkten stinker vitriol? Har man gått så långt som man blivit ordförande eller då, mm. då bör man känna till det. Gör man inte det så mm. kommer ju det som en överraskning. Då kanske man avgår. Du tror inte hon är på någon form av omstruktureringsmission? Det är inte alls möjligt. Jag mm. menar det har ju haft Saltsjöbadsandan mm. länge nu. Mm, mm, mm. Och, och de flesta förstår ju liksom att... Hon förstår ju det också, det framgår ju i texten. Okej. Okay. Jag har inte läst den? Nej, ja, det är som... Ja. Hon är väl ingen... Hon verkar ju i alla fall i, i, inte liksom. Ja, Saltsjöbadsandan i alla fall. Det, ja. Mm. Och sen känner ju både du och jag en som. Faktiskt del, är fackligt en, ske, engagerad i Om det är ja. I, I, IF Metall. Ja. Så det finns mm, ja. såna här där korn inom den där rörelsen alltså. Och, det det. och om den här rörelsen skulle eh, gö, börja göra vad man hade eller vad man tidigare har uttryckt att man tänker göra mm. i alla fall. Men aldrig om de, gjort alltså. Om de faktiskt hade börjat göra vad de säger ja, att de ska göra. Mm. Faktiskt. Det hade varit intressant. Ja. Det är alltid intressant när det händer lite nytt. Mm. Och, och som sagt, det är en riktig skämskudde säger hon att vi, är världens starkaste fackföreningsrörelse, inte kunnat åstadkomma mer när det gäller att begränsa deltids och visstidsarbeten när det samtidigt råder arbetsbrist på vissa områden. Och, och hon är, har ju liksom lite koll på det här i, i den delen då. Jag, jag tror att det måste vara, måste vara jävligt, ja, om inte tungrot ska jag väl inte säga att det är, men, men sådär alltså. Mm. Och att världens starkaste Ja, men det, det kan man väl säga då, om det här nu är världens starkaste ja, fackföreningsrörelse. Då, mm. då, då verkar det ju hål i huvudet att inte använda den. Alltså. Sen är det ju att de är så kraftigt vilseledda så det liknar ingenting. Men det är en annan sak. Med rätt ledning så är det inget problem alltså. Speciellt inte när det är de människor som i gemen bara skött sitt ja. jobb. De gör som de blir Ja, det, alltså det, det är ju inget fel med det om och ja. och Landsorganisationen bildades 1898 och samlar 14 olika fackförbund. Alltså de är alltså mitt i industrialiseringen som kommer det här igång. och då kan man, man kan inte se det som sådana här häpnadsväckande grejer att eh, arbetsgivarsidan försökte kontrollera det där eller kanske rent av eh, skapade incitamentet till den där alltså. Nej det ska man nog inte se det som. Äh. Det är inte jättehäpnadsväckande. Äh. Man kan väl säga att om inte arbetarna kommit på den här idén och organiserat sig själva mm. i, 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 så, så hade arbetsgivarna kommit på, på ihop då. Ja. Och den mystiska lyxvillan där är ju speciell alltså på Lidingö. Mm. Nu har de byggt en jävla vall också där innanför. Mm. <laughs> det är staket och dubbla häckar och, och ja. en vall också för säkerhets skull. Ja. Och så är det ingen som har bott där på tio år det verkar. Konstigt. Och naturligtvis är det kopplingar till Ryska begagnade kärnvapenmissiler, tror jag det var. Mm. Och jag vet, vad, vad är en begagnad kärnvapenmissil? Jag vet inte. Om de är begagnade mm. så kan det inte finnas mycket kvar av dem, tycker jag. Nej, man tycker ja ah. alltså. ah. ah. Lite grann så. Mm. Mm. Ja, ja, som sagt. Det, det är ju konstigt det där. Jag undrar om inte det inte är en rysk historia. som sagt ändå. Ja. Det är ju inte så långt till dels det här ryska huset på Lidingö det där, ja, som det var mycket bråk om. Och Carl Bildt la sig i. Och... det var det ju den där advokatfirman där. Vad hette de? Ting. Ja, kom jag kommer inte ihåg. Det. riktigt. Det ryska huset. Ja, Kassman, tänker du Nej, Nej, nej. nej, nej. Ett det hyreshus. Där, var. Ja, ja, ja! Nu är jag med dig. Ja, just det. Ja. Ja, det, där, det var ju var det var inte någonting med advokaterna. Var? Var jo, men det var det nog. Jag tror de var inbild, inblandade i någonting som hade med den där kompisen till kungabarnen, den där, där. Det tror jag också. Det var faktiskt. Ah, just det, så var det. Mm. Mm. Så var det ju det där med Kassman. Mm. Ja, och alla antikviteterna. Som Vladimir Putin vill ha tillbaka nu. Ja, han vill ju Just det. Liksom, det sitter liksom ihop allt det här på något konstigt vis. Något så in i helvete. Ja, jättekonstigt. Mm. Faktiskt. Ja. Ja, det är spännande i alla fall. Det, det blir roligt att se hur det här vecklar ut sig, måste jag säga att jag tycker. Ja men det är väl det som är det intressanta att se hur ja. det ska spelas ut, alltså. vilka, ja. vilka vägar det kommer att ta. Ja. Och, och, det här är konstigt också, det här med, som jag hävdade då för 20 år sedan, sa jag, att det finns bara människor, beteende då. människor beteende då, så där. Och, och, och Och Tänk om det faktiskt är så att det, människan bara existerar som individ med sitt beteende. Det finns inget det annat. Vara så. Ja. Och, och nu har det kommit i Svenska Dagbladet, kommit här, förstår du konstigt? Berlin är ju antidiskrimineringsklausul för kulturen. Och man ställer sig frågan i Svenska Dagbladet här då att eller om, ja, vad går gränsen mellan Israelkritik och antisemitism? Alla vet ju att jag är då riksantisemit enligt då Allt är en konspiration. Kent Werner då. Och det, är bara, det är bara ett förtäckt ljug som jag håller på med. Mm. En, ja, en föreslagen antidiskrimineringsklausul för konstnärer i Berlin, Berlin har ställt frågan på sin spets. Eh, ska tyskarna göra om vår kulturmisk? När Svenska Kulturrådet bad bidragsökande kulturskapare att beskriva hur de tänkt integrera jämställdhets-, hbqt eller mångfaldsperspektiv i sin verksamhet kan det låta lovvärt, men det var i själva verket inget annat än en politisk styrning av konsten. Det slog Myndigheten för kulturanalys 2021 fast i sin rapport Så fri är konsten. Så när Berlins kultursenator, kristdemokraten Jo Cialo, för ett par veckor sedan förklarade att han inte längre skulle bevilja konstnärer offentligt stöd om de inte dessförinnan undertecknade en ny antidiskrimineringsklausul kändes det märkligt bekant. Och som Tyskland höll på att upprepa Sveriges misstag. Enligt den nya klausulen skulle bidragsökande lova att se till att inga rasistiska, antisemitiska eller queerfientliga eller på annat sätt marginaliserande uttrycksformer främjas med offentliga medel. Mot detta protesterade tysk kulturliv. 4000 skrev under ett öppet brev där de vände sig mot den nya klausulen som de menade snarare var ett försök att stävja kulturskapares eventuella kritik av Israel. Deras oro är nog inte helt gripen ur luften. Kritik mot Israel eller Tysklands hållning till landet har på sistone lett till att Konstkuratorer har förlorat sitt uppdrag, kulturskapare har fått stöd indragna och prisarmenéer Det författare har skjutits upp eller dragits ner till kraftigt förminskad skala. Tysklands seriösa minneskultur och dess internationellt hyllade wergangens heiz heights, ungefär uppgörelse med historien, har med Israels bombningar av Gaza plötsligt orsakat vissa konvulsioner. Kritikerna menar att Tysklands inställning till Israel grundad på tyska förbrytelserna i historien har lett till att man inte kan kritisera Israel utan anklagas för antisemitism. Tänk vad konstigt. Det, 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 det är ett dolt kodspråk för, för, när man säger anglosynist, då är det ett dolt kodspråk för antisemitism, eh, säger mm. Kent Werner. Mm. Men du visste Kent Werner har koll. Ja, men han, ja, det hade han nog faktiskt. Så mycket groder som han gjorde så du vet det vet fan om man inte. <laughs> det, det tror jag. Inte. Man det är nästan har Karlsson lyckats med. Det. Ja, det, det är nog svårt alltså. Ja, ja, ja. ja faktiskt. Mm. Ja, sen bara råkar jag hamna i den här ruttna demokrati och, och med den här Dramaten-prylar. Bara, bara tur, det är ingen som har planerat det här alls. Det så. Alltså. Plus en miljon andra saker. Liksom. Ja. Mm. Ja, ja, man kan tvista om huruvida det verkligen förhåller sig på det här viset. Ja, men även om den tyska uppgörelsen med sitt eget förflutna är föredömlig och fler nationer snarast borde ta efter den. Eh, vad sägs till exempel om Ryssland fördjupar sig i, i sin stalinistiska historia? Ja, men det kan väl vara rätt bra att reda ut det där då. Det kan vi. Historier överlag är Ja, men eller det. hur. Det verkar, ju, det verkar ju finnas utrymme för förbättringar. och Jag är övertygad om att den västerländska historiebeskrivningen om Stalin inte är särskilt väl i överensstämmande med den som faktiskt ägde rum. Alltså. Det, det tror jag man kan vara säker på. Och, och Turkiet skulle då ta tag i det här med folkmordet 1915. Och, och det är väl alldeles uppenbart att det är inte särskilt många som ens vet vem fan Picot var. Liksom. Så är det. Inte Så det. är Och att flera västerländska länder på djupet begrundar sin medverkan i slavhandeln. Ja, det går naturligtvis att vara skeptisk till om stödet till kultur ska villkoras av klausuler eller obligatoriska perspektiv eller hur demokratiskt eller vällovlig de än är. Då. I någon mån är, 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 är naturligtvis inte konsten helt fri i det ögonblicket måste ha offentliga medel för att överleva. Men varför bygga in krav som garanterar att politiker inte håller armlängds avstånd till innehållet i kulturen? Det frågade sig nog även Sveriges dåvarande kulturminister Amanda Lind miljöpartist när hon gav myndigheten för kulturanalys i uppdrag att analysera frågan. Och Troligen fick protesterna i Berlin, dess kultursenator Joachim att komma, till något likn komma fram till något liknande. På måndagen meddelade nämligen att den tänkta antidiskrimineringsklausulen läggs på is. Ja, vad ska man säga? Vi har ju vårt det här med, med lapparna liksom. Samerna. Antisemitism. Mm. Och det verkar ju som att inte kasinerna bär sig, inte ens spelet bär sig på, med kontanterna längre. Nej, Det kan man ju fatta faktiskt. Ja, det är väl ont om kontanter i samhället kanske, mm. så det är därför. Ja. Sådär. Och den här ryska dokumentären som vi pratade om nyss, den är ju väl värd sin tid att titta på. Alltså. Är, så är det ja. mm. Och den blir ännu mer sevärd om man har lite Wallenberg och sånt i sitt medvetande. Då blir det jättebra. Ja, Då blir det jättebra ja, precis. Den blir lite sämre mm. om det. Och Sergej Lavrov han tycker att det kommer gå för, för Ukraina som det har gått för en rad andra länder och Irak och Libyen och så vidare. Mm. Och visst. The failed state alltså. Mm. Som ska upprättas med Sverige som förebild och avmilitariseras. Avnazifieras. Ja. Mm. Ingen militär grej. kanske ska vara vad tror du Det hade nog varit passande. Ja. Ja, det låter ju lite som det. Om man säger, om, yeah. ja, om man säger att det ska vara, Sverige ska vara förebild för mm. Mm. Ukraina och, och, och Ukraina ska avmilitariseras avnasifieras och de, de, de militariseras och Jag förmodar att vi ska ha juridiska system och juridiska system utan våldsmonopol är inte nah. så fungerande som de skulle kunna vara. Nah. Och, och stat i staten säger man mm. i SVD, Peter Wemblad <laughs> Och pratar om samerna. <laughs> Sverige kan inte ha en stat i staten. Och är, är det en sameflagga eller en prideflagga? Man kan ju undra liksom. Oh, ja. Ja, det som... Regeringen behöver frånta Sametinget inflytande och befogenheter annars ser Sverige få skattefinansierad separatism. Och, och... Men de är ju en minoritet. Vi ju ja minoritet, precis, folk, precis alltså. Ja. Igen, och, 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 och jag är fräckt och Jag skriver så här som alltså, ingress på det här. Och, Skulle det mm, du det? Nej, det är inte. Jag är snäll. <laughs> är ni oförrätt? Ja, naturligtvis. <laughs> Det kan aldrig vara på så vis att syftet redan från start var att det skulle bli just en sån korrumperad liten stat i staten som skulle användas för polarisering. Alla som, alla som ville kalla sig för samer skulle alltid vara missnöjda och, och, och peka finger åt alla utanför som inte var samer. Och, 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 och säga att de var lite grann som eh, antisemitism eller hörde det jag på men antisemitismen alltså. Mm. Ja, och Jag hävdar att det är fan dummare än SKM med sitt behov av antisemiter. Alltså. Och, och då tyckte jag då att då kan de kan gå ihop då till antisemitismen istället. kan de bara ett intryck, så alltså vet han, alltså, nu är jag dum i huvudet, för vet man då. Och han skriver så här, regeringen bör frånta Sametinget inflytande och befogenheter. Ja, du. annars riskerar Sverige att få skattefinansierad separatism och begå nya oförrätter mot den samiska befolkningen. Och Det får man ju säga då i det här. Hur fan kan det komma sig att alla samer är med på det här? Det kan de inte vara. Det måste finnas massor med samer som inte tjänar på det här i någon nämnvärd utsträckning. För det här är ju liksom superröta alltså. Ja, Sverige kan inte ha en stat i staten. Alltså, det är två månader sedan Statskontoret publicerade sin rapport som avslöjar rättsröta om häpnadsväckande korrupt kultur på Sametinget. Hur, hur kommer det sig att ingen har reagerat? Alltså? Jo, det ska jag säga själv. Jag ska svara på det här. Alltså. Det är för att det är meningen att det ska vara så här från början. Varför blev det inte svarta, svarta skandalrubriker av så grova grava oegentligheter på en svensk statlig myndighet ställer sig då Vemblad frågan. Jag får nästan säga, det måste vara retoriskt alltså. Ja, retoriskt gör vi. Det mest sannolika svaret är att också staten har låtit sig korrumperat. Ja, kanske ändå inte låtit sig korrumperat. Ja, eller ja, det har den väl gjort då. Men, men det var ju långt tidigare, så det gills inte riktigt. Både i sitt tänkande och handlande. En inbillad och överdriven respekt för en har lett till att regering efter regering låtit missförhållandet fortgå. Det mest sannolika svaret är också att staten har låtit sig korrumperas. Ja, det är sant, men det var långt tidigare med andra ord. Alltså. Ja, och Det här är en hållning som kan illustreras av reaktionen från en statssekreterare i en tidigare regering när vi hamnade i samspråk om Sametinget. När jag tar upp ämnet tar det denna ett steg bakåt och gör en avvägande gest, rör rörelse med utsträckta armar. Då. De samiska frågor var de som alla departement ville ha så lite som möjligt att göra med. Eller av att kulturdepartementet som ansvarar för styrningen av Sametinget på våren 22 hade full kännedom om Sametingets styrelse och att styrelsen var, alltså, var polisanmäld av sin egen kanslichef för misstänkt korruption men inga åtgärder vidtogs. Det menar i alla fall en person med mycket god insyn som inte vill framträda med namn. Denne berättade i samtal med mig att Sametingets kansli larmade väldigt tydligt departementet men utan att få gensvar och att eh, den dåvarande kulturministern Jeanette Gustafsson, socialdemokrat vid en så kallad myndighetsdialog med Sametingets ledning eh, menade att missförhållanden var en fråga som Sametinget fick hantera internt. Så ja, ja. Min källa uppger också för flera medarbetare på kansliet anonymt Slog, eh, att de slog larm till Arbetsmiljöverket om de allvarliga problem, men utan att myndigheten vare sig reagerade eller agerade. Eh, vad konstigt. När jag kontaktar Arbetsmiljöverket kan uppgiften dock varken bekräftas eller tillbakavisas, eftersom inkomna handlingar omfattas av sekretess. Jag är otroligt besviken på både departementet och Arbetsmiljöverket. Min tilltro till staten har fått sig en ordentlig törn. När det låter myndigheter missköta sig utan att något händer, säger min källa. Faktum är att Statskontorets granskning av Sametinget i sig är ett exempel på statens beröringskräck. Statskontorets granskning av Sametinget alltså. Ja. Statskontoret som också är en statlig myndighet fick 2020 ett treårigt uppdrag från regeringen att främja arbetet mot korruption i den offentliga förvaltningen. Uppdraget har bestått i att kartlägga hur myndigheterna idag arbetar mot korruption och att hjälpa dem att göra arbetet mer strukturerat och effektivt. Statskontoret lämnade sin slutrapport för uppdraget till regeringen samma vecka som man publicerade genomlysningen av Sametinget. En av slutrapportens viktigaste slutsatser är att myndigheterna behöver mer handfast styrning och, och tydligare förväntningar från regeringskansliet. Ändå drar Statskontoret märkligt nog den motsatta slutsatsen i sin granskning av just Sametinget. I den heter det till exempel att regeringen inte har tagit tillräckligt med hänsyn till syftet med Sametinget.

Ja men det är ju roligt. Välkommen till Sverige. Och svensk statsledning. Ja ja. Det är inte Grönköpings veckoblåa? Det. Nej. Nej. Är... Ja. Att Sametinget lämnar missvisande redovisningar av sin verksamhet och medvetet bortser från lagar och förordningar kallar Statskontoret en förtroendeklyfta mellan myndigheten och regeringen. För att minska den klyftan så föreslår Statskontoret att regeringens styrning ska bygga mer på tillit än på kontroll. Vi bedömer, skriver Statskontoret, att det är särskilt viktigt i Sametingets fall eftersom myndigheten ska skapa förutsättningar för självbestämmande och det samiska folkets engagemang. <laughs> en formulering som onekligen kan läsas som att den samiska minoriteten inte ska omfattas av samma rättssäkerhet och skydd mot korruption som resten av Sveriges befolkning. Och statskontorets tassande på tå är sannolikt också förklaringen till att granskningen gått under den mediala radarn. För trots det explosiva innehållet gavs rapporten den undfallande titeln Självbestämmande på pappret, men inte i praktiken. I pressmeddelandet som skickades ut i samband med publiceringen benämnde Statskontoret de grava oegentligheterna med minst sagt försiktiga formuleringar som att Sametinget inte helt fullgör sitt uppdrag och inte kan sägas leva upp till verksamhetskraven. Regeringstjänstemannen som tog emot granskningsrapporten använder helt andra ord för att beskriva missförhållandena när jag talar med den, Jag har aldrig stött på något liknande. Det är en utbredda och långvariga beröringsskräcken gentemot Sametinget och samiska frågor går att begripa. Relationen mellan svenska staten och Sveriges samiska minoriteter har en komplicerad och infekterad historia. Om inte annat så förefaller det som att det verkar ha funnits en poäng med att berätta den här historien på ett visst sätt. Om syftet var att man skulle kunna ha den här, den här sametingen skulle man väl kunna säga. Det kanske är dags att inte gå igenom den historien igen lite mer också. Mm. Vilka som gjorde vad och varför. Kanske. Ja. Ja. Att ha synpunkter på skyddet för rennäringen eller samernas urfolksrättigheter är, hur välgrundade det än är, ofta detsamma som att be om att bli anklagad för okunnighet, sett och rasism. Marken är minerad. Alltså. Lite grann som antisemitism kanske. Mm. Eh, man blir förintelseförnekad om man frågar hur, hur stämmer det här verkligen? Mm. Mm. Men även om beröringsångesten går att förstå är den oförlåtlig. För offentlig maktutövning måste bygga på en gemensam och opartisk rättsordning. Land byggs med lag. Att upprätthålla denna ordning är en av statens kärnuppgifter, inte minst gentemot en myndighet som Sametinget som tilldelas nya befogenheter, en allt större maktfaktor i Sveriges energiomställning. Offentlig maktutövning måste bygga på en gemensam och opartisk rättsordning. En, en maktställning som Sametinget uppenbar saknar förmåga att hantera. För Statskontorets granskning visar inte bara på oreda och korrupt agerande. I Statskontorets intervjuer med företrädare för andra myndigheter vittnar de bland annat om remissvar och yttranden för Sametinget har karaktären av generella synpunkter gällande samerna som urfolk och oftast liknar de mer politiska debattinlägg än skrivelser från en myndighet. Vi får samma svar oavsett fråga, sen medarbetare på som i den saken. Ja, ja. Regeringen behöver därför snarare frånta Sametinget inflytande och befogenheter. Arbetsuppgifter måste flyttas till myndigheter som faktiskt klarar av att tillämpa svensk lagstiftning och, och som inte ser som sin uppgift att skaffa sig mer makt och blockera nationella utvecklingsintressen. Annars riskerar Sverige att få skattefinansierad separatism, en stat i staten och begå nya oförrätter mot den samiska minoritet som har samma rätt som alla andra att bli betraktade och behandlade som svenska medborgare. Man kan väl säga så här. Det, det i de här tiderna av presumtiv ofred då, kan man ju mm. säga så här då. Att eh, om de vill ha sitt självbestämmande och sådana här grejer då, då får de ju helt säkert, tycker jag, då borde de försvara hela det där själva. Överallt där deras, mm. de har så att säga en särlagstiftning som tillämpas för att gynna dem. Där får de ju självklart ställa upp med hela försvaret själva liksom. Ja har de den rätten så måste ju medfölja en plikt då. Och, och då, en då, väl då, då, det, då kan man ju säga rätten. att resten av Sverige måste ju då ställa sig den frågan. Är det särskilt lim, rimligt om vi nu tror att det ska bli så mycket uh, buller i bång sådär då? Mm. Och, och att vi, vi bygger en stor, eller vi låter dem, uh, en presumtiv en fiende då uh, få en stor jävla markyta som de kan gruppera på omgående utan att det görs ett skit emot det. Verkar inte det direkt olämpligt? Direkt faktiskt. Ja. Ja, det... det är nästan lika dumt som att ge bort kontrollen till telekominfrastrukturen. Men typ. Det... <laughs> ja, det, det, blir... det är naturligtvis en icke-fråga för det är så jävla ja, ja. dumt så det liknar ingenting alltså. Men sen ändå... ja, då, artikeln har sina poänger också i det här med att ja, oss land ska byggas med låg och allt ja. där och... det där. Visst är det så alltså. Det... Mm. Ja. Och, och man får inte vara så jävla naiv som man inte tror att det här är tänkt och planerat från början. Utan det bara blev så här. Liksom. Så men, om det... nu land, ja, men om nu land ska byggas med lag, vilket jag väl håller med om då. Mm. Då kanske det kan vara läge att prata lite om maktfördelningsprincip. Om man ja, nu är så, är så här för en stat i staten. Ja. Men det fick han inte med. Nej, men man får vara glad fan. för det lilla vad gör det i alla fall roligt. Ja. Kan man vara glad för det lilla Det är inte, kan man vara det är glad inte alltid man skolan. garvar så där mycket åt en artikel alltså. Nej, fan. Jag, är fan jag höll på att det. dö när jag läste den. Här ja, personen. ja, det är ja. Där, det är där avsnittet ja. i artikeln. Ja, var... alltså. Ja. <laughs> ja, och, och nu, nu säger den här EU-borrellen där, han säger att det är Israel ja. som har finansierat Hamas. Och det, det får vi nästan säga, ja, Alltså verkligen. Ja så alltså kan vi säga att konspirationsteorierna kryper allt högre upp i leden. Ja. Och det är där har jag man läst med en gång. Alltså man kan ja, säga att ja, det är just. många Israelkramare ja. som bara totalvägrar att ta till sig mm. Nej, nej det är inte så. Ja. Och Jimmie Åkesson har varit i kontakt med, med Busch. Då då. Och det, det gäller Skyttedal där. Mm. Mm. Men Skyttedal är i farten i medierna idag igen så jag undrar om inte Skyttedal har en hel del saker att berätta. Det där är någonting som... Hon måste fan i helvetet ha här... lärt sig någonting av den här tiden jag har Rob... och, och, och med Robert så vi inte alls eh, jobbade på Timbrö utan på Kreab var kom jag på efteråt. Sen. Okay. Ja, mm. sådär. Hon kan ja. har lärt sig vem som är hennes herre. Ja, men lite så. Mm. <laughs> Ja, du... Eh, konstigt det där alltså med, med, med Douglas McGregor. Det, alltså. det är ett jävla allvar det där, det måste jag säga. Alltså. Ja, ja, det jag var fruktansvärt irriterad när jag tänkte igenom det där. Alltså. Ja, jag, blev, vet, jag skrattade skrattat jättegott när jag såg han göra sig lustig. På det. Det, det, han är inte gubben som gör sig lustig på det sättet. Man, han, har, han har poängen med det han säger. Och gör. Mm. Verkligen alltså. Det här med kungen och Dan, just det, där, det är mycket, mycket mycket speciellt alltså. Mm. Faktiskt. Det visar ju på att någonting... Mm. Kungen har nog lite mer, som satium, eller tio, men en större funktion ja. i det här bygget mm. än vad man har fått lära sig. Eller ja, något. det verkar kunna vara så. Alltså. Fått intryck av, ja. Ja. Svensk mediebananrepublik och med privatsända Nato-trupper också. Det är mm. jättekonstigt. Om man skickar NATO-trupper, vad tycker alla? Om de blir angripna, då gäller den här paragraf 5 då? Det är lite grumligt, rättsläget. Ja, eller hur? Man bör nästan kunna snacka om oklart rättsläge. Ja, absolut. Jag tycker det också. Men det där tycker jag är lite... Kan det vara en sån grej, tror du, som kan skapa schismer inom NATO? skulle det kunna göra faktiskt. Ska... Vad, du sa något här i början, va? Inte i Jo, du, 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 du sa faktiskt något. Mm. Som det här med liksom riva någonting var, var du inifrån på något vis. Var det? Mm. Ja, du, var, du var något ämne du var inne på det. där. Man måste liksom riva det inifrån, sa du. På något vis. Hur det kan vara så här till exempel, att Nato och EU måste upplösas inifrån. Mm. Och att de som vill upplösa de här överstatliga strukturerna och organisationerna har begripit det för länge sedan. Mm. Så kan det ju vara. Det, så kan det ju vara, men det, det, det är ju inte fort att förstå att det, det är faktiskt bättre om de faller, faller sönder inifrån och så själva, ja. genom yttre påverkan. Ja, ja. Ja. Det blir ja. lugnare förhoppningsvis. Ja. Och som sagt, det, om man nu har två parter då, eller två sidor då kan vi säga, väst och öst, sådär. Och de egentligen, de är i ett behov då för opinionsbildningsmässiga grunder, då, eller på opinionsbildningsmässiga grunder, att man får till ett skärven till exempel. Mm. Ska man då tala om att den här djupare kommunikationen existerar överhuvudtaget? Det tror inte jag är någon bra grej. Mm. Äh. Det är lite av effekten mm. som på allt mm. Men det var ju så där under den här, på den här samma of all det var den här med backchannels. Och, mm. och Någonstans så har det ju hela tiden funnits ett sådant backchannelsystem. system och, Tror du det kan vara någonting med Starlink att göra? Mm. Det ska man inte utsluta. Nej, det kan man inte faktiskt. faktiskt. Nej. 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 Man kan väl säga att alltså, vi hoppas att det är så, annars kan det bli lite tjurigt. Ja, sådär kanske. Mm. Mm. Och, och den svenska mediabananrepubliken, jag vet inte vad jag ska säga om det. Är riktigt. Det är ju bara att konstatera det att eh, ett skevare medieklimat, eller medialt klimat, än det svenska, det lär det ju inte finnas eftersom mm. Man säger att... Vem var det som sa förresten förut att Sverige hade jordens... Jo det var ju han ja, Nigel Farage. Farage Jordens mest hjärntvättade befolkning. Och nu verkar ju Douglas MacGregor ha tagit fasta på det där alltså. hordas kontrollerad medier. så sa han Vilket ju blir då hjärntvättad befolkning naturligtvis. Ja. Ja, ja, nej, nej, alltså snävare i korridoren det här landet, det vet jag inte om det finns någon mm. annanstans. Och det är ju media framförallt som ja. håller i den korridoren. Och, och World Economic Forum, där stod de, och skrek, stod de och skrek liksom att vi har tappat kontrollen på det med, med informationshanteringen. Så. Ja. Det är konstigt alltså. Mm. Ja. Det är ja. ju massor med saker som händer. Och, och de får, får ingen el heller i Stenungsund. Ja. Nej, det var ju kemiindustrin. Jo, mm. avslutade väl förra myset med det. Då. Gjorde du det? Mm. Vi var ja. inne på det med... Ja. Elen till kemiindustrin. Var vi inne på Lillsåros också? Ja, vi var uppe med hans kulhål och Ja, nu har, nu, nu, har, nu har tolkningarna på det där varierat lite sådär. Och, uh, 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 nu, ja, jag, jag gillar din tolkning där liksom. Jag, jag, jag tror jag står fast med det faktiskt. Ja, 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 fan, ja det är ja, ja, ja. den och. Mm. Ja. Den, den låter mer rimlig faktiskt. Den, ja. Ja det där med mord det kan du ju glömma men nu har, de ju, nu har de kommit fram till att det har någonting med några banker att göra. Och ja, okay, okay. Sånt där. Men de var inte fram med att det är Fed, FED-notes det där alltså. Nej. Det var väl någon sån här vad jag förstod så var det någon silver, något silver kort också. Ja, ja. Och jag menar då är vi ju definitivt inne på FED. <laughs> <laughs> det blir inte mycket mer FED än så. Ja, nej det är ju så. Mm. Ja, du är väl runt det? Är inte det? Jag, tror. jag vet inte. Jag tror det. det, är ja, det jag tror också. är så Ja, i alla fall. Jag vet inte hur det ser ut på Facebook. Jag har inte varit där på tåget. Nej, har vi, har vi fått någon access till sidan Eller, Nej, nej, nej jag, har fan, jag, jag har fan inget bättre. Det är ja, lika jävligt. Den är fortfarande hängd. Alltså, jag skrålar för glatta livet. Ja, det kan jag också göra. Åh, oh, nej, nej, nej. Sista, du sista, inlägget, just... ja, nej, äh, sista inlägget i det här någon Du kom inte längre. Man. Äh, äh. Jag stod bara och tuggade. Hur fick de till det där? Ja, ja. det kan man fråga sig. Det vet inte jag. Ska, ja. Men ja, det, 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 är, det är ju jävligt att, att vi bägge två hänger oss på samma ställe. På ja, lite grann så. Undrar undra om det gäller andra också. Jag vet inte. Om de, om de kommer förbi det här från DN med nytt ja. tunnelbanan. Ja, det där är ju lite lustigt alltså. Ja, det jävla märkliga. Ja. Men Facebook har ju hängt sig förut, men aldrig, brukar ju räcka med uppdateringar. uppdatera Ja. Mm. Sådär. Ja, ja, men eh, nu. nu hade vi varit lite smartare än de hade tänkt sig. Då, jag vet inte varför de gör så där ens. Det här är ju liksom... Yeah, yeah! Vi vann. Ja. Kära vänner i alla fall då. då. Mm. Mm. Vi har eh, kört i 1.45 ungefär. Så det, mm. ja. Och, ja, det är ju rätt så händelserikt som eh, Ja. Det är det ju samma som det var i morgon. Det är händelserikt men det är inte mycket nytt. Så men det, är, nej, det kan citeras. Och, och den här ordningen. Det måste till ett vänta event alltså för att få upp folk på tå. Och då ja, kan inte det, ja. alla ligga och svälta i renstenen Då biter det inte det helt enkelt. Nej, så det. Nej. det. gör inte det. Utan de måste få lära sig att värdera sina liv. Mm. Och sina, sina familjers liv. Till ja, någonting alltså, sin, annat sin, sin... i förhållande till pengar än vad ah, de gör, sina, vad de sin, gör idag. Alltså. Sina egna liv det, det värderar de nog faktiskt. Alltså. Det är, men andra sling också. Ja. Det är, faktiskt. Mm. Man kan ju fundera lite grann på vad man har låtit det här systemet forma en till. Ja. Vad, har man vad har vi blivit? Vad har det gjort med oss? Vad innebär det att vara människa? Mm. Det är en jävla bra fråga, men det kan man fundera på. Och sen när man har funderat på det så kan man titta lite på vad fan har blivit i det här systemet. Ja. Vad är känslor för något egentligen? Är det någonting som betyder någonting? Är det någonting som betyder någonting utan känslor? Mm. Bra fråga. Ja. Och en del, är saker, det är det. En del saker är ju sådana så här som att eh, har man aldrig bränt sig till exempel då aktar man sig förmodligen inte för att bränna sig. Mm. Man måste liksom någonstans lära sig att här går en gräns för vad som är rimligt alltså. Mm. Och en del ja, saker det. måste tyvärr numera räntas in rätt så ordentligt. Nu är det släggskaft som är kopplat till många Ja. Och det är, det är ju fan bedrövligt att det skulle vara. Det är jävligt det. bedrövligt. Ja. Mm. Nu är det så. Mm. Nu är det så. Ja. Men kära vänner, ni ska ha det största av tack för att ni utgör den förändring vi vill se i omvärlden och eh, ja, vi tillönskar er en trevlig pig lördagskväll så hörs vi då senast på fredag. Ja, om det har hänt något. Ja, men typ alltså. Tjingeling, hej hej!